Man ställer mig bara fortfarande frågor om den här gileran. Vad är det med den här gileran? Alla har fått den. Man säger, har du kört Einars gilera? Vadå har Einar köpt en gilera? Varför har du en gilera? Bro, det är tjock skull. Tjo tjo, det är Grekazo här. Jag är här hos Juicy och ska göra en Q&A. Vart är du född? Jag är född här i Sverige faktiskt. Kan du ge tips på bra bars? Bro, det handlar om att vara kreativ. Alla kan inte vara bra på bars, bro. Vissa har rim, vissa har bars, vissa har flow, vissa har röst. Men jag råkade vara den som har bars. Har du någon gång fått hjälp med bars? Alltså hjälp så? Nej, faktiskt inte. Alltså, yani, mina grabbar ibland säger nej, lägg in det där ordet istället. Skulle passa bättre med förkortning. Det gäller om att ta bra respons och göra om den till bättre. Hur skulle du beskriva Ozzy? Ozzy? Alltså jag skulle beskriva honom som min familj. Varför börjar du med musik? För en utväg. Utväg? En framtid. Jag hade ingen framtid inom skolan. Jag hade ingen framtid på ett annat sätt. Jag hittade min framtid nu nyligen. Har du en tjur? Men jag hade en shooter. Uh-huh. Ja, jag har. Har du? Många? Ett par. Du borde göra en låt med Adam Asme. Vad tycker du? Jag tycker de är riktigt bra faktiskt. Skulle gå. Hur gammal är du då? Jag är 18 år gammal. Jag fyllde 18 år. Vem är din favoritrappare då? I världen. I Sverige, svensk hiphop. Favoritrappare, så jag har ingen favoritrappare i Sverige. Okej, men vem lyssnar du mest på då? Just nu jag lyssnar mest på Drill och Pippi. Bara den låten i Sverige typ. Okej. Och i världen då? Ja, i världen? Jag brukar lyssna mest på musik, USA musik, men annars jag brukar lyssna på... Jag brukar lyssna mycket på Drill. Just nu har jag lyssnat mycket på Dig Dat faktiskt. Air Force, de här låtarna. Lägg en Fyslaktisch. Fyslaktisch? Okej. Okay. Som en tröja här, du blir stickad. Du blir avklädd som en strippa. Rycker av din kedja på stickup. Vi kan skrämma dig om du har hicka. Något sådär. Det här var ingen fråga, det var mer som en utmaning. Ta av dig kepsen. Ta av dig kepsen? Ingen stress. Det blir värsta håret på det. Transparer onödan, eller? Den här kepsen är lojalare än många av era grabbar, måste jag säga. Den har varit med mig länge, alltså. Tre bra rappare i Sverige. OneCaz, Einar, Drillo. Vem av svenska artisterna har mest potential? Mest potential? Det är nog Aje, jag, Einar, Adam. Vad tycker du om greker som mig? Jag gillar greker, bro. Det är mitt folk, bro. Vilket lag håller du på? Chelsea. När började du rappa? På riktigt? Satsa. En månad innan hotspot. Två, tre månader sedan. Vart är din fruga då? Hon sitter här bakom kameran där. Åt vänster. Nu får tvärt se henne. Kommer det komma mer låta med Einar? Ja, 100%. Vad kostar en gilera för 80? Ingen aning, jag håller inte koll på den. Det är mycket frågor om den här gileran. Är det något speciellt med den eller? Kan du säga ditt fullständiga namn? Nej. Är det dina grabbar man ser i musikvideon? Jag har inte många grabbar, men mina närmaste brukar oftast vara med i videon. Antingen maskerade eller omaskerade. Min keps är fett fin. Hur kostar det? Den kostar typ 2,5, 2,6. Är den äkta? Ja, den är äkta. Vad tycker du om Juicy? Juicy, det är en riktigt fett grej att kolla på. Alltså. Fett bra. Fett skönt att kolla när man är hemma. Vart ser du dig själv om 3 år? Bro, jag ser mig själv. Kvar inom musikbranschen. Jag hoppas på att det går, fortsätter gå bra. När kommer du droppa ett album? Det är oplanerat, men vad jag tror det är mot slutet av det här året eller början av nästa år. Jag tror inte det blir album, jag tror det blir ett EP. Vad är Inuit? Inuit är ett bolag. Det fixar events, samarbeten med alla de fetaste rapparna. Alltså, jag rekommenderar det jättestarkt. Det är bra. Och du kommer fixa feta event med bara topprappare i alla städer, överallt. Det kommer bli en riktigt stor grej, så jag hoppas ni håller koll på det. Och ni vet inte vad som händer den december den 27. Är du nöjd med din nya singel? Jag är jättenöjd med min nya singel. Sprayad, kommit nyligen. Gå in och checka videon och den på Spotify. Jag rekommenderar starkt. Lyssna noga. Kollar du på hockey? Nej, jag kollar inte på hockey. Har du mina frillan, eller? Nej. Jag kommer till Skåne, bror. Skåne?
Bror, jag kommer komma till alla städer om jag blir bokad. Om jag inte blir bokad, jag har inte så mycket att göra där egentligen. Vad tycker du om Anton? Fet sound, valla. Han gör det bra. På Gud, han gör det riktigt bra. Många unga rappare du tror kommer blå upp i framtiden? Varför blir jag själv ung? Men, alltså, menar du yngre än mig då? Ja. Uff. Adam? Om han inte blå, alltså han kommer blå upp mycket större än vad han har redan gjort. Sen Aje. Och jag har sett en unga på Instagram. Han heter Joshua, tror jag. Han är riktigt bra. Riktigt bra. Vad spenderar du dina pengar på? Nej, jag spenderar inte mina pengar. Jag sparar dem. Till vad? Till framtiden, bro. Investeringar. Det här ska räcka livet ut. Det ska inte räcka en kort period. Hur får man bort akne? Bro, som du säger själv, jag vet inte själv, min bror. Trodde du någon gång om du skulle bli en stor rappare? Faktiskt, alltså jag trodde inte det skulle gå så bra som det har gått. Men att, nej, jag trodde inte jag skulle bli en stor rappare faktiskt. Det var svårt att se mig själv där. Tycker du folk behandlar dig på annorlunda sätt nu när du har blivit rappare? Ja, vissa. Vissa inte, vissa ja. Men jag tycker man ska fortfarande behandla mig på samma sätt som innan. För, ja, ni, så som man behandlar mig då, man ska behandla mig nu. För ja, ni, jag är fortfarande samma människa. Det är Rekazo här, tack för att ni pumpar min musik och att ni lyssnar på mina låtar. Tack för att ni kollar på mitt avsnitt här hos Juicy.